Sjö 35 eller sjö 38? Ja, det är frågan. En kalkon tas ur ugnen vid temperaturen 85 grader Celsius. Så vi kan kanske titta på den här då. Hoppas att det är 50, 60. Oj, vad händer? Sorry. 50, 60, 70, 80, 85. Ja, det var 85 där. Så om vi sätter in punkten där, 0 och 85 där. Och den här punkten kanske är 0 och 70. Jag skriver dem så att jag ser sen. Och den här punkten kanske, det är inte exakt, så jag gör 60 och vad blir det? Inte exakt 50 i alla fall, så jag gör 49. Så. Eller 48, det spelar ingen roll. Därför är det inte exakt. 49 är det närmast kanske. Okej? Ja. Ska vi fråga. Grafen till f av x visar en förenklad modell för hur temperaturen i grader Celsius avtar med tiden x minuter. Bestäm och tolka. Ja. F av 60. Ska vi titta. Det vill säga 60 minuter. Då får jag 49 grader Celsius. Om man tolkar den, så efter 60 minuter så har den sjunkit kalkonstemperatur till 49 grader Celsius. Och B, ska vi ta F'60. Så jag skulle titta på den här blåa. Som jag tar den här punkten och den här punkten. Det finns andra som ni kan göra också, hoppas jag. Ja, jag vet inte. Nej, det finns ingen exakt ju. Så det är lättare för mig att använda den här. 70 där. Så om jag tar f av 60. Så det här med f av 0. Dividerat med 60. Så det här med 0. Så har jag 49 där. Så det här med 70 dividerat med 60. Så vad får jag? 49 minus 70. Så får jag minus 21. Eller negativ 21 dividerat med 60. Så får jag negativ 0,35. Och det är grader Celsius per minut. Hur ska man tolka den? Så efter 60 minuter så sjunker temperaturens hastighet med 35 grader per minut. Ska vi titta på C? Vi skulle räkna när det är f av 60. Så det är f av 10 dividerat med 60 minus 0. Och då pratar vi om självaste grafen då. Vi pratar inte om tangenten. Så pratar vi om den här punkten och den här punkten. Så vi pratar om sekant den här gången. Så har vi 60, har vi 49 där fortfarande. Nej, inte 10, det är 0. Så har vi 85 där. Dividerat med 60 minus 0. Det blir 60 också. Så 49 subtraherar med 85 från början, dividerar med 60, så har vi negativ 0,6. 0,6. Det vill säga, om man ska tolka den, de första 60 minuterna har den medelhastigheten då. Medellutning eller medelhastigheten. Negativ 6 grader per minut. Eller vad kan man säga? Den sjunker. Medelhastigheten sjunker med 0,6 grader Celsius per minut. Och jag vet inte hur ni ska skriva det, men ni måste ha i eran berättelse att ni måste ha ordet sjunker och medelhastighet.
de ord ska ni ha. Är en bok så har de använt ordet genomsnitt, så kan ni använda det också. Men ni förstår tanken. Det är inte så tydligt i boken att den B ska ni räkna med hjälp av A. Det är ajojo, med hjälp av den blåa då. Men C, de har ingen instruktion. De har pratat bara om den här röda linjen. Så det är lite svårt kanske för er att förstå.